God kveld og hjertelig velkommen til TV Klagemuren, den svenske utgåvan av det tyske internett-TV Klagemauer. Säg, hvem vil frivilligt betale for at han for det første blir overvaket og for det andre sjuk? Troligvis ingen, men mobilindustrien i samarbete med underrettelsetjenesten, politik og lobbyen har genom en skicklig marknadsføring lyckats skapa en trådløs nätverk som bestråler oss hela tiden og helt bredvid tjener det cirka 3 billioner dollar på det hela. Man får inte glömma att mikrovågstekniken egentligen skapades för militäriska syfte för att påverka fiendens beteende och tankar, alltså psykiskt attackera dem. I mellantiden verkar det så som den civila världen inte kunde existera utan mobiltelefon, VLAN och däcktelefoner. Enligt mikrovågsexperten Barry Trower är underrättelsetjänsten allierade med industrin. De kan upptäcka varje enskilt telefonsamtal och lokalisera var den beträffade personen uppehåller sig. Hade maktstrategerna försökt att tvinga på befolkningen ett sådant system hade troligtvis skett uppror överallt. Men genom en perfid överlistning genom medierna betalar människorna frivilligt och gärna denna tekniska landvinning för att bli bestrålade och övervakade dygnet runt. Kära tittare! Som detta bidrag klart betygar är inte varje teknisk framgång också verkligen bra för allmänheten. Därför, tänk efter vad som utlöses hos er själva och andra genom användandet av VLAN, mobil och andra trådlösa kommunikationer. För att stoppa det hela finns det bara en väg. Alla slutar med att använda denna teknik. Jag säger hej så länge, tills nästa sändning.